Jag svänger, jag ska svänga heller då. Tjena! Tjena mitt bena! Nej! Hallå, vi tar det nu. Sår bara bacon. Jag kommer att ta dig. Alltså du, seriöst? Jag är odörlig. Yes. Jag kan inte göra något åt det. Nej men du, seriöst då? Vad är det här? Hallå, vad händer? Nu ska vi se upp sakerna lite grann och komma in här. Alltså jag vet inte vad jag är. Jag vill också vara med. Jag vet inte vad jag är. Jag känner mig inte säker. Men seriöst, det går ju inte. Hjälp. You can't do anything about it, really. Nej! Nej! Fakten. Stackars Peter. Nej, så går du tillbaks in i den. Varför gör du det? Alltså du springer fortfarande inne i den. Nej! Ta ner. Nej, vad är det här för skit? Nej, jag slår spectator. Fuck. Ja då.